Wallenstam är ett fastighetsbolag som grundades 1944. Idag så förvaltar vi fastigheter, vi bygger fastigheter och vi utvecklar våra fastigheter på ett hållbart sätt för våra boendekunder och våra företagskunder. Hållbarhet har ju varit en väldigt viktig fråga för Wallenstam under lång tid. Och energifrågorna har legat varmt om hjärtat kring Wallenstam. Att kunna jobba med förnybar energi har ju varit en fråga som vi har tittat på. Och vi satte upp ett mål att kunna bli självförsörjande utav förnybar elenergi till 2013, vilket vi nu är. Och vi producerar den energin via 53 stycken vindkraftverk som är placerat runt om i Sverige. Vi startade en dialog med Deutsche Windteknik i Sverige 2017 och fick ett väldigt gott intryck av Deutsche Windteknik. Både ett stort förtroende, vi märkte att ni hade en god kompetens och var väldigt lyhörda, som vi tycker är viktigt. I samband med att vi hade möjlighet att förändra serviceavtalet på en vindkraftspark som vi kallar Gunnarby. Vi har ett fullserviceavtal, tycker vi är bra nivå på den parken här. Det är väldigt viktigt för oss att ha en bra service, att vindkraftsparkerna produceras mycket energi de kan under den tiden det blåser. Ja, men det har gått jättebra. Vi är väldigt nöjda med arbetet och samarbetet med Deutsche Windteknik. Det är lyhörda och vi får ju snabb respons på de ärenden vi har. Och det har gjort att vindkraftverken fungerar väldigt bra. Vi har en tillgänglighet på 97% idag, vilket är toppen tycker vi. Vi ser ju en framtid att jobba med balansad produktionsanalysen. Det är så man kan förbättra kanske den, eller inte förbättra, men att vi kan ha ett bättre utveckling av information mellan bolagen för att kunna planera produktionen. Sen är det ju som vi var inne på förut, det är ju livslängden. Det är ju väldigt viktigt för oss att bibehålla dem så länge som möjligt, verken i drift. Och vi har en hög tillgänglighet som vi pratade om innan. Men i stora hela är vi väldigt nöjda med samarbetet och vi ser fram emot att kunna fortsätta den relationen.